21.50, factor reserve, så där. A upphöjt till 2 minus b plus c i parentes upphöjt till 2. Vi har i A, den som vi har i A. Ska bara ta fram min penna. Nu hoppas jag att jag har min penna. Nej, den funkar inte. Okej, nu funkar det. A. Så har vi A upphöjt till 2. Så drar vi en b plus c i parentes i kvadrat. Om du har kollat 21.49, den är sedan lika. Alltså vår a blev x plus y i parentes, och b är z. Här har vi a redan som är a. Men hela den här är det b. Och det är i kvadrat, det betyder att och subtraktion emellan. Så det betyder att det är de är konjugata. Faktorerna är konjugata. Så A adderar med B. Alltså vår B är hela B plus C i parentes. Och sen den andra A minus B plus C. Och sen kan vi ta bort parenteserna. Så att det bara en parentes som är kvar. Som du ser här nu. Och sen den andra A subtraherar med B subtraherar med C. Alltså det negativ före. Ska vi titta på B? Kan jag ta en annan penna? B. Så har jag S upphöjt till 6 minus 2S upphöjt till 3. Adderar med det med 1. Om jag kanske omvandlar den så att jag får, som ni ser, jag får minus 2 redan. Så nästan kvadreringsregel är det som vi har här nere. Men jag har 6 och 3 istället. Men om jag kanske omvandlar den till S upphöjt till 3 upphöjt till 2. Subtraherar med 2. S upphöjt till 3. Adderar det med 1. Så min A är S upphöjt till 3. Det här är min A. Och det här är min B. Det är 1. Om man säger så, A upphöjt till 2 då. Och det är B upphöjt till 2. Så att att faktorisera den så följer vi samma. A. Nej. Vår A är inte A. Vår A är S upphöjt till 3. Subtraherar vi med B som är 1. Upphöjt till 2. Prova att faktorisera att multiplicera in den. Så får ni exakt lika som det är en given uppgift då. Ska vi ta C, där är en antenna. C. Så har vi 2x adderar med 2a. 2x adderar med 2a. Adderar med b. Och sen multiplicerar det med x adderar med a i parentes. Vad ni kan göra, den här 2 kan jag hitta gemensam. Faktor som är 2, så har jag x där med a i parentes. Och sen b multiplicerar med x plus a i parentes. Som ni ser nu, jag har gemensam faktor. Den där och den där är gemensam. Så här skriver jag den utanför parentesen. Alltså den här parentesen menade jag. Den som är kvar är 2 och den som är kvar på andra termen är b. Prova igen och multiplicera så får ni exakt samma som uppgiften då. D.
upphöjt till 2x. Addera med 2. Subtrahera med a upphöjt till 2x. Om jag tittar här nu. Den här har faktor, den här. Kan jag omvandla till a upphöjt till 2x. Och sen a upphöjt till 2. Och den här faktorn är också a upphöjt till 2x. Eller produkten har faktor a upphöjt till 2x multiplicerar med negativ 1. Okej. Så gemensam faktor är a upphöjt till 2x. Den som är kvar första termen är a upphöjt till 2. Den sista termen är negativ 1. Och som ni ser, den här inuti här är också en produkt av konjugata. Därför att a upphöjt till 2 är en kvadrat och 1 är en kvadrat. Så vi kan faktorisera ännu mer i konjugata. Så när ni faktoriserar, ni måste faktorisera så långt som möjligt. Det är samma sak när ni förenklar, ni ska förenkla så långt som möjligt. Så faktorisera det. Än så länge att det går att faktorisera ännu mer.